Tja, jag heter Johan Palm. Vi heter? Vi heter Johan Palm. Båda sidorna av Johan Palm. Jag är den onda. Och jag är den smarta och snälla. Ja. Det här med de här... 50 exempel. Ja. De är väldigt skärmiga. Jag tycker om dem. Det är väldigt mycket. Det är jävligt jobbigt när de har på en. Det är liksom så jobbigt. De är så söta. Jag börjar gråta. Det är jobbigt. Det är jävligt jobbigt. Och min musik vill jag ska beröra folk. Nej, vill du inte. Du bara kommer längst på singelistan. Jag vill att folk ska få någonting att tänka på. Nej, det vill du inte alls. Nya singel är väldigt, väldigt bra. Åt helvete dålig. Det är dålig. Det är skitdålig. Det bästa låten.